Vi ska visa hur man lägger till bokmärken och tillägg i Google Chrome. Att lägga till bokmärken är väldigt enkelt. Ni ser mina bokmärken här uppe. Jag går in på en sida som jag inte har ett bokmärke på. Och trycker på stjärnan. Så döper jag den till vad jag vill ha. Men så. Och bokmärkesfältet. Tar jag över bokmärken så hamnar den där ute. Sen. Klart. Och då ligger den. Jag kan flytta runt dem så här om jag vill. Så har jag mina bokmärken. Jag högerklickar. Och tar bort. Jag tar bort. Det finns tusentals tillägg till Google Chrome. Vi ser jag har två stycken här uppe. Formida som vi kommer att gå igenom i höst. Och jag har även Clara Read som är en talsyntes till Google Chrome. Och även uppläst. Jag klickar här på de här tre prickarna. Fler verktyg. Tillägg. Här ser jag de som jag har nu då. Och här nere kan jag hämta fler tillägg. Vet jag vad det heter? Som jag vill lägga till. Nu skriver jag här uppe. Sök i butiken. Och vet jag inte så kan man scrolla lite. Ja, se om här är någonting som man vill ha. Jag tar den här. Ja. Klickar på den. Och sen så trycker jag. Lägg till. Redan lite stort. Så, ja, just den här då, Google Mail Checker. Det är helt enkelt att jag får en liten notis här uppe när jag får mitt mail. Jag kan även klicka där så kommer jag till min mail. Och som sagt, det finns tusentals tillägg till Google Chrome. Det finns tillägg till Google Dokument, till kalkylark, till presentationer, till sites och så vidare. Så det finns massor där man kan göra om man vill. Men det var två snabba, enkla tips om tillägg och bokmärken.